Hej! Jag börjar med att visa min glossybox från förra månaden och sen så ska jag öppna månadens glossybox. Jag har föröppnat den, jag brukar göra det, jag är så nyfiken. Så att... Men då slipper man också det här kartongtjafset som blir när man inte föröppnar. Jag börjar med att gå igenom. Förra månaden så såg den ut så, det är den vanliga layouten där. Och designen. Vi fick, eller jag fick, några av oss fick, ett, jag ska visa om det är en målning som jag läser, ett nagellack från Ciate, jag vet inte hur man uttalar, det är från London så det är så märkligt ord för ett, ja, det, i alla fall någon form av ljusrosa iced frappe. Och den påminner väldigt mycket om det nagellack som jag har i mitt projekt Across the Pond. Det här är lite ljusare. Men jag gillade det här jättemycket. Färgen, absolut. Men borsten tyckte jag jättemycket om. Det var en sån här bred borste. Jag har nog knappt använt det här nagellacket. Jag har ett annat nagellack i samma märke. Hur ska ni kunna se det? Jag tror kanske. Jag vet inte. Den är i alla fall bred. Det tycker jag om. Om det satt längre än något annat, det gjorde det inte, för ingenting sitter fast på mig överhuvudtaget, så att det kan jag inte riktigt svara på. Men jag gillade borsten och det är halva grejen. Sen var det en lip and cheek tint från Emite Makeup. Det är fortfarande så att de stavar Emite med apostrof på e, så att om jag skulle uttala det som det står då, så skulle jag säga MIT, men jag har fortfarande inte rätt ut hur de faktiskt uttalar. Det här är i alla fall en sån sak som ser ut som en mascara eller läppglans eller någonting. Och så är det då meningen att man ska kunna använda det här på läpparna och på kinderna som rouge. Och det är väldigt, vad ska man säga, skit. Där har ni färgen. Och jag provade på läpparna och det syns ingenting på mig. Det är ganska vanligt att det inte gör, för jag har så mörka läppar. Och så provade jag det som basrås kan man säga. Och det var jättefint. Så det här kan jag absolut använda. Och det är väldigt lätt att få det jämnt också. Men man måste nog skynda sig på, för nu såg jag att jag inte blandade ut det på en gång. Och då blev det liksom en liten fläck där. Ser ni? Det är liksom sån. Så man måste vara snabb. Det är ju så här tint verkligen. Så då lärde jag mig det också. Sen så var det en blotting paper från Beauty Made Easy. Sa jag vad de här kostade? Nagellacket kostade 129 kronor och den där lip and cheek tint. Den kostade 170 kronor och båda de var ordinarie storlek. Och sen så var den här då Beauty Made Easy blotting paper. De var absolut inga särskilda. De är rosa och de är, skiljer sig inte från alla andra som jag har provat. De kostar 39 kronor och det är 80 stycken. Kan tänka mig att det är ungefär ett ganska vanligt pris. Så. Sen så var det från Figs and Rogue, tror jag man uttalar det. Avancé and Mattifying Emulsion MT plus Sheer. Den ser ut så här. Det är alltså en primer. Och den här tror jag att jag gillade faktiskt. Jag tycker att den har hållit bra idag. Nu vet jag inte om jag ser glansig ut. Jag har faktiskt inte bättrat på någonting. Och det är säkert 7-8 timmar sedan jag sminkar mig. Så att, jag kanske är lite glansig. Men inte farligt i alla fall. Jag har inte gjort något med puder eller någonting. Så att, ja, den funkade nog bra faktiskt. Och den kändes så sval och skön. Det gillar jag. Och sen den sista saken då var från Body Shop och det var en Drops of Light Brightening Serum. Den där Fix and Rogue kostar 265 kronor, men då är det ju inte hela den här, det var för 30 ml. Och det här skulle jag kunna gissa på att det kanske är, jag tror jag sa det förra gången, är det en tredjedel eller någonting? Jag vet inte, men det är i alla fall inte en full. Drops of Light, en pytteliten förpackning då från Body Shop. Och den här är extremt dyr tycker jag. 395 kronor för 30 ml. Det här är 7 ml.
Så en fjärdedel då. Ungefär en hundring för den här lilla. Och det här är sån här, ni vet sån här som man klämmer på, så får man upp i ett rör. Och den här är verkligen, det är ju som vatten. Så jag ska göra. Ska vi se om jag kan demonstrera detta. Ser ni? Det är liksom vatten. Och jag tog utanför också. Men det är ingenting. Det är ett serum, men jag har lite svårt att förstå hur man ska få på ett så vattnigt serum i ansiktet. Det rinner ju liksom mellan fingrarna. Men ja, jag skulle inte köpa den. Jag tycker att den är för dyr och för krånglig förpackning. Luktar hyfsat gott, tycker jag. Mm, det var en ganska bra box. Och flera saker som, det var nästan den där sista där som jag gillade minst egentligen. Blotting papers går alltid åt för mig. Så det är helt okej. Månadens box ser faktiskt lite annorlunda ut. Kolla. Någon sån design har jag nog aldrig varit på boxen. Väldigt så strikt. Nästan lite så 50-tal eller något. Och glossy mag ser ut sådär. Om jag ser lite stel ut idag så är det för att jag har så jäkla ont i ryggen. Men jag rör mig lite konstigt. Jag känner att jag inte riktigt kan vrida huvudet så bra. Elgon. Deli Wash Cleansing Conditioner. Aldrig hört talas om någonting som heter Elgon. Den ser ut så här. En stor tub. Med 100 ml. Och det är en originalprodukt för 160 kronor. Ett rengörande balsam som gör håret hälsosamt och välmående. Det ger till och med din hårfärg ett lyft utan att det sliter på håret så som vanliga schampon gör. Massera in i hela håret och skölj ut efter 2 minuter. Aha. Det ska alltså ersätta både schampo och balsam då. Mm. Jag skulle kunna tänka mig att jag tvättar håret en gång med vanligt schampo bara för att få bort alla hårprodukter och sen gå in med det här. Jag ska testa lite av varje. Kul. Det kanske är något som är bra. Sen är det någonting som heter Footmender. Och det har jag hört talas om. Undrar om det är någonting som de har i USA eller så. All in the one. Nej, det står inte. All in one foot cream. Läs mer i Glossy Mag. Okay. En fotkräm kräm som gör dina fötter fina till våren på ett smidigt sätt. Jag brukar alltid ha såna här syratofflor som man stoppar i fötterna i ett par timmar och sen så lossnar all huden efter ett par veckor. Det tycker jag funkar jättebra. Så jag ska faktiskt göra det snart. Men det här verkar vara någonting. Jag ska visa den också. Det är som något stift eller vad är det för någonting? Nej, det är en liten pump. Okej. Okay. Och vad är det då som är så speciellt med den här? Att det inte är en vanlig fotkräm. Mjukgör torrhud, behandlar och läker förhårdnade liktoner och hälsprickor. Okej, okay. Det här ska vara något utöver det vanliga då. Spännande. Sen så var det en mascara från Rodial. Tänk att det ska vara så svårt att uttala det här. Jag hörde någon engelsman som sa Rodial. Fast jag är inte så säker på att det uttalas. Rodial skulle kunna uttalas också. En liten svart mascara. Glamour Lash Mascara XXL. Piggar upp den tröttaste blicken. Ger volym och intensiv svärta. Extra sotning runt ögonen redo för kvällens festligheter. Ja. 360 kronor, 13 ml. Och det här är ju förstås inte en full storlek. Utan det här är 6 ml. Så ungefär hälften. Det var en dyr mascara. 150-180 kronor för den här lilla saken. Ja, men det här märket är väldigt dyrt. Den där Footmender glömde jag säga. 299 kronor för 100 ml. Kostade den. Och den här är... Som det står på den här, det var lite speciell. 10 ml. Oj, okej, det var inte så mycket. 29,90 då. För den. Okej. Man ska göra det en gång om dagen. Så här står det, så fick jag skicka med mig en liten broschyr som man vet hur man ska göra. Och sen så kunde man tydligen läsa Glossy Mag också. Och sen var det ytterligare någon form av 10% rabattkod på den Footmender. Ja. Sen då, Sech, jag vet inte om man uttalar så, Sech, Viv, inte vitt, Sech,
Gud vad alltså. Sesh vit är ju den här som gör att nagellacket torkar så mycket snabbare. Och det här är då Sesh Viv. Som ser ut så. Och det är Gel Effect Top Coat. Undrar om inte jag har fått den här i någon annan låda. Jag känner igen den. Eller har jag bara sett reklamen? Alltså märket heter ju Sesh. Eller Sesh. Och sen så heter det då någonting efteråt. Det här måste jag läsa på lite bättre om det här märket. Jag fattar inte riktigt deras grej. Men det är skitbra det andra. Vi får se om jag får någon användning för den här. Det här är i alla fall en full storlek och den kostar 129 kronor. Sista grejen. Och den här blev jag så överraskad när jag såg. Det är från Saint-Tropez Gradual Tan Tinted. Och den här ser exakt ut som en tub som jag fick i förra månadens Look Fantastic. Men det var en så här glitterig kräm och det här är en, som jag sa, Gradual Tan Tinted. Och jag gillar ju sån här Gradual Tan. Det här verkar vara då för kroppen, lotion, body lotion, precis. Och 279 kronor kostar 200 ml och det här är 50 ml. Jaha, en fjärdedels tub alltså. 65-70 kronor någonting då. 70 kronor blir det. Så det blir ju spännande att prova den. Undrar om inte jag har läst att den här fick så dålig kritik. Det ska jag också kolla upp. Jag har en liten känsla av det. För just nu använder jag en sån här Gradual Tanner från... Är det Bioterm eller är det Clinoderm? Ja, det är en gul flaska. Jag ska visa den vid tillfälle. Den är jättebra. Jag tycker redan att jag märker en liten skillnad på huden. Japp, det var gloss i boxen. Har ni någon prenumeration? I så fall fick ni något annorlunda än vad jag fick. Eller har ni provat något av det här och tycker något särskilt om det? Så skriv gärna det här nere. Ha det bra, hej då!